Hallå. Läget? Hur är det? Det är bra. Nice. Och var kommer du ifrån? Falun i Dalarna. Falun i Dalarna, nice. Mm. Men jag har bott i Stockholm de senaste 6 åren. Okej, okay, ja. Mm. Vad tänkte du göra för låt? Adorn av Migel då, så det är liksom... Perfekt. Det är en av mina favoritartister. Mm. Yes. Baby, these fists will always protect ya, lady, oh, and these mind, yeah, ooh, will never neglect you, oh, yeah. And I see trying to break us down, don't let that affect us. Oh, this baby, Judy's gonna left my love, left my love adorn you. Ah, let me dress you down. You gotta know that I adore you. Just that baby. Just Härligt. That baby. Det är en riktigt svår låt också. Du klarar det ganska bra. Du gjorde riktiga runs och grejer. Ja, du lyckades med dem. Det är ovanligt. Det är många som kommer in här och försöker göra runs, men det brukar aldrig riktigt funka. Nice. Du är skön. Nice look. Ja. Bra sång. Det är lite... Lite olöst. Mm. Det är ett ord som funkar. Det är lite svennebanan. Ja, lite svennebanan. Vi röstar då. Ja, Fredrik kan börja. Jag tycker du är skitsnygg. Du har en jättehäftig blick som jag tror går igenom kameran. Jag tyckte du sjöng jättefint. Så jag säger ja till dig. Ja, då gör jag dig ett ja, för jag tycker det är värt att chansa här. Mm. Och jag håller helt med Quincy. Absolut. 3 ja. Mm. Hur grymt är inte det? Tack! Nice. Inte jättevanligt heller. Nej. Här har du. Bam. Stort tack. Ja. Så, så. Swag, man. Ja. Hey. Oh, wait. Hey. Så. Den där. Oj, oh, jäklar. Så där. Ja. Han bara, oj, jäklar. Vilka nya grejer. Stort tack. Sådär. Så. Ha det underbart. Ha det underbart själv. Härligt.